Men hallå där. Kul att du kunde titta in. Det är dags för dig att få ta del av ett mejl som jag har fått. Trevlig grej det här med datorer. Här har jag fått ett mejl från signaturen Vanja L. Hej digital yogamannen. Jag undrar om du kan ge mig tips över att yoga ska vara bra mot det mesta. Jag har lite mycket just nu. Jag känner mig både orolig och upprörd. Många vill ha min uppmärksamhet. Känner att känslorna får mig ur balans. Vet helt enkelt inte vad jag ska göra just nu och känner bara för att skrika. Det jag också vill säga att mitt arbete där arbetar just nu är engagerad med flera olika arbetsgivare. Och det gör att jag inte kan ta mig till en yogasal och träna just nu. Snälla, har du någon meditation eller yogaövning som kan hjälpa mig? Tack på förhand, Vanja L. Ja, Vanja. Det har vi väl alla känt någon gång. Det här att man bara... Allting kommer ur balans och man bara känner att jag vill skrika, jag orkar inte längre. En hemlis. Vet du vad jag gör då? Då tar du upp din kudde. Kudden har som en liten ljuddämpande effekt. Och så tar vi den så här. Så bara... Prova själv för att se. Kan vara befriande nog. Frågan är, hur får man då till detta till rätta? Jag brukar ha en egen intern checklista där jag tittar på. Andas jag? Har jag druckit vatten? Det här brukar vara två ganska enkla medel. Enkla och ändå har en väldigt stor påverkan på ditt välbefinnande. Andas. Normalt sett andas vi 15 andetag per minut. Om vi medvetet kan sänka vår andningsrytm så påverkar det sinnet väldigt positivt. Tankarna går ner i varv. Vatten. Vi består ju till 70% av vatten. Om vi inte har druckit tillräckligt mycket med vatten så kommer njurarna och vi pressade. Hela systemet är pressat. Och det kan också få det att komma riktigt ur balans. Så vatten och andning är väldigt bra sätt för dig att komma till rätta med det här och balansera. Du tar upp en annan sak här. Jag har inte möjlighet att ta mig till en yogasal just nu. Och det känner vi väl också kanske igen att det är inte alltid man sitter i yogasal eller har tillgång till yogasal. Man kanske vill ha någonting som fungerar nu. Du kanske inte kan skrika eller någonting. Och vi har ju alla små rum dit vi kan smita iväg där vi kan vara i fred. Jag tänkte, du kan följa med mig till ett nu. Häng med, så ska vi se. Så ska jag ge dig tips på meditation som vi kan göra. Utan att vara i en yogasal eller utan att byta om. Det kan man ju göra med många, men häng med. Kör vi. Just det. En toalett. Där kan man alltid sticka från. Då hade vi vatten och andning. Den här meditationen som vi ska göra nu. Jobba med de två sakerna. Och en del undrar och frågar liksom, och jag själv undrar ibland, ska man verkligen tona in överallt? En del kan göra det tyst, att man liksom tyst för sig själv. Om namo, gurudev namo, tyst i sitt sinne. Jag själv väljer att alltid göra det av gamla vana. Så du som vill följa med, häng på här. Andas in. Andas ut. Andas in för att börja inta. Om namo gurudev namo. Om namo gurudev namo. Om namo gurudev namo. Och andas in. Och andas ut. Okej. Den här meditationen börjar med att du ska dricka vatten. Så du tar ett glas vatten, dricker det. Mums. Sen är det en position som vi säkert känner igen, som vi säkert gör ibland. Man säger så här, nej, det tänker jag inte. Det är precis den vi ska göra. Du kommer ta händerna, föra dem upp i armhålorna, lyfta upp axlarna, upp mot örsnibbarna. Det här blir som ett kompakt, kompakt så att du liksom trycker åt, spänner åt lite grann här. Du har druckit vatten, du
gör den här, händerna under armhålan. Klämmer åt. Lyfter upp mot örsnibbarna. Sluter ögonen nu. Och här sitter vi nu. Några minuter på det här sättet. Sluter ögonen, andas långa djupa andetag. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Aktivt lyfter du upp. Axlarna mot örsnibbarna pressar ihop. Bara efter några andetag så kommer du att känna och märka hur andningen sakta ner. Långsammare andning, därmed stillar du sinnet, dina tankar. Att just göra den här positionen påverkar hela hjärnan, alla sidor på hjärnan, fram och bak, höger och vänster. Ögonen är slutna, fokus i tredje ögat. Sitter en liten stund till. Avsluta med ett djupt andetag in. Andas ut. Jag kommer loss. Rulla loss lite lätt, skaka loss lite lätt. Och välkommen tillbaks. Det här är meditation som du kan göra ända upp till 11 minuter. Börja med 3, jobba upp till 11 minuter. Perfekt, men kan det bli bättre om jag sticker ifrån så här? Det blir en omedelbar, fundamental påverkan på hela systemet när vi gör den här. Det är ju så att tankarna finns ju alltid kvar där, men vad andningen gör, oftast är det när vi kommer iväg, känner den här stressen, oron, oroligheten, lusten att skrika, göra någon illa, allt det där. Vatten, andas. När vi är där och liksom, om det här är dina känslor som bara drar med dig hit och dit och du kan inte göra någonting. Andningen kommer emellan, det gör att sinnet kan fortfarande finnas där, det gör allting, men du står stabil, balanserad och det kan göra nästan vad som helst, men du kan ändå ha en distans här emellan. Där har vi en stor fördel med att just andas. Lycka till med den här meditationen och glöm inte bort att skicka in om du har någon speciell sak som du skulle vilja jobba med vid kundalini-yoga. Till dess, ha det bra. Vi syns. Hej!